1990 föddes ett litet flickebarn i de småländska skogarna, rättare sagt Vetlanda. Inte kunde man ana att det var en petangspelare som föddes och skulle utvecklas till Sveriges enda internationella stjärna. Mitt namn är Jessica Johansson. Jag kommer från Vetlanda. Jag är 33 år. Jag bor just nu i Malmö med min familj som består av min sambo Joakim Andersson och mina två döttrar Thea och Alice. Jag började spela boule när jag var ungefär 3 år gammal. Mina föräldrar spelade och jag är i princip född på boulebanan kan man säga. Jag har alltid varit med. Alltid varit med mina föräldrar när de har varit på tävlingar och träningar. Och det som fick mig att fortsätta spela är nog just det att jag faktiskt var med dem överallt. Man såg boule överallt hela tiden och sen antar jag att jag tyckte det var kul också. Så att det var nog därför jag fortsatte. Min uppväxt har varit bra. Jag ska inte klaga för mycket på den. Jag levde med min familj på min mamma och min pappa och min bror. Att vara Jessica i Vetlanda och tävla i boule, ja, det var nog inte så märkvärdigt just det. Jag var faktiskt, ärligt talat, inte så synlig oavsett om jag spelade boule eller inte faktiskt. Jag vet inte fan vad jag ska säga när hon tittar på mig. När förstod du att du var duktig på bull? Det var nog när jag fick frågan om att komma med som prao-elev, kallade han det, Ydnäs. När jag var ute på en tävling och så kom han fram till mig och frågade om jag ville följa med som prao-elev till ett juniorläger. Och då förstod jag väl kanske att det fanns någonting som man såg som var bra. Min första tävling som jag vann kommer jag inte ihåg alls. Men jag kommer ihåg att min första tävling överhuvudtaget var ute hos Hilbert. När jag var 6 år spelade jag med min pappa och vi kom tvåa i B-finalen. Mina första år var jag ju som sagt 3-4 år. Då kan jag nog inte säga att det var så mycket träning kanske. Men ju mer jag kom upp i åren så blev det ju såklart mer och mer. Och som mest tränade jag nog runt 8-10 timmar i veckan och sen oftast tävlingar varje helg under tiden det var som mest när jag var junior. Mitt första SM-guld vann jag 2004 i yngre juniormix tillsammans med Fredrik Wilhelmsson. När vi ändå pratar om Fredrik så vann du ett mixdubbelguld i öppen klass när du var junior med honom. Hur gick det till? Hur det gick till? Nej. Men vi har spelat ihop rätt länge eller flera år tillsammans och vi valde att testa oss i öppen klass istället. När vi var som sagt 16 år gamla och det gick ju väldigt bra får man väl säga. Vi funkade ihop bra och ja, vi vann den öppna mixen när vi var 16 år. Du är också den enda damspelaren som har vunnit den öppna singeln. Ja. Så är det ju, men jag ser ju mig själv inte som en damspelare utan jag ser mig som en bullspelare. Och att jag är just den första damen som vinner öppen, ja det må så hända, men för mig var det första gången jag vann den singeln. Det var mer roligt att jag vann singeln, den öppna singeln, än att jag ser mig själv som en damspelare som vann öppna singeln. Kan en damspelare bli världens bästa spelare? Självklart. Jag tror dock att det krävs lite mer än att en man blir världens bästa. Att jag har vunnit tillsammans med Rickard och Joakim 7 år i rad, den är ju smått fantastisk faktiskt. Och den är otrolig att vi ens har gjort det. Men anledningen till att vi har gjort det tror jag ligger mycket i att vi faktiskt är så bra vänner både på och utanför banan. Vi känner varandra utan och innan i princip. Och vi har hittills i alla fall inte bråkat så mycket så att vi behöver splittras. Och jag tror att det gör rätt mycket att man faktiskt trivs tillsammans. Sen att vi är tre individuellt ganska skickliga spelare gör nog sitt också. Att man faktiskt levererar och
gör sina klot när det behövs. Jag tror inte att det är eller rekordet kommer att slås, inte ens av oss själva faktiskt. Efter ett SM i skytte i dam i Helsingborg såg man en väldigt emotionell Jessica. Du är i vanliga fall en som kan hålla tillbaka känslorna. Vad hände? Just den tävlingen är ju den första stora tävlingen kan man säga efter att jag fick mitt första barn. Hon var 2-3 månader kanske. Och jag fick frågan i sändningen om just min dotter. Och som alla nyblivna föräldrar troligtvis kan känna så man fylls av extrema känslor. Hormonerna i kroppen hjälper ju inte till att hålla en tillbaka heller riktigt, utan det var just frågan om min dotter som fick mig att välja över där. Såklart jätteroligt att bli uttagen till landslaget första gången. Det var ju när jag var junior av Bengt Ydne som tog ut mig till en landskamp. Om det var mot Danmark eller Finland kommer jag inte ihåg. Då fanns det ju även landskamper man spelade varje år. Och det är ju jätteroligt att få representera Sverige. Och det var en rolig resa också med så många spelare tillsammans. Så det saknas lite idag. Min första internationella medalj tog jag 2006. Det var dam-VM i Grenoble. Jag var 16 år gammal och vi spelade tillsammans med Lotta Larsson, Emma Köhalm och Matilda Boström. Vi lyckades i kvartsfinalen vända 0-12 mot Thailand efter en riktig långkörare och mycket adrenalin efter det. Vi hamnar relativt snabbt i ett underläge med 0-12 mot Thailand som är en erkänt duktig nation. Och deras coach försöker få vår coach att skriva under förlustlappen. Och i samma läge får Lotta in en helt fantastisk kula på lillen när vi ligger riktigt pyrt på det med sista kulan. Och slutar med att vi får poäng, lägger upp lillen på långt istället. Och vi tar poäng efter poäng efter poäng. Och den sista kulan som Lotta lägger när lillen har hamnat långt ner på banan och hon lägger för match. Den, jag har aldrig sett en kula som går så mycket i slow motion. Och den kommer och rullar sakta in och vi bara springer tillsammans. Och det är sånt glädjerus och alla gråter och det är adrenalin och det är en helt fantastisk känsla. Det finns också ett EM-silver på hemmaplan i Halmstad där du och jag representerade Sverige tillsammans. Jag är herrsingel och du är damsingel. Hur kändes det att stå på ett internationellt mästerskap på hemmaplan? Ett internationellt mästerskap på hemmaplan kan man ju kanske tro ger mer press. Men jag kände nog snarare mig mer avslappnad. Jag visste hur det funkar där, hur det ser ut. Visste hur man tar sig dit, jag vet hur man pratar med arrangörer eller folk eller om man behöver ha reda på någonting. Så det kändes mer avslappnat som en vanlig tävling hemma snarare än ett mästerskap. Och det gör nog sin lilla grej också att man får bort lite av den där mästerskapsnerven och är lite mer avslappnad kanske. Men när man väl kom till finalen så kändes den direkt igen. Du har även haft ett världsrekord i precisionsskytte i juniorklass med 47 poäng. Hur känns det att vara bäst i världen på någonting? Just efter att jag sköt det världsrekordet så var det ju extremt mycket ryggdunkar som man fick när man skulle ta sig ut ur arenan. Och man förstod ju att det var ju någonting speciellt man lyckats med. Sen blev det tyvärr inte så långvarigt. När jag väl kom till hotellet några timmar senare så fick jag höra att även Madagaskar hade skjutit samma poäng samma kväll. Så att känslan av att vara världsrekordinnehavare har väl inte riktigt infunnit sig i kroppen så tydligt. Men man finns ju åtminstone med i historieböckerna.
Det var Fredrik Wilhelmsson, jag och Matilda Boström som spelade den tävlingen tillsammans inför VM i Kanada som skulle spelas senare det året. Och vi lyckades hitta en bra känsla och kemi och spelade faktiskt riktigt bra boll. Och tog oss hela vägen fram till en semifinal där vi förlorade mot det franska laget med Hurå i spetsen. En turnering som både du och Joakim nu ser tillbaka som en lyckad men ändå ett stort misslyckande måste vara världsmästerskapen i mixdubbel i Belgien. Ni kom femma med väldigt mycket mersmak. Hur ser du på detta mästerskap? Det mästerskapet ser jag ganska bittert på faktiskt. Det finns ju något foto där vi står uppradat precis efter den matchen. Och man ser rätt tydligt på mig att jag är inte nöjd. Vi leder ju faktiskt kvartsfinalen med 11-2 och sen kommer domaren in och påpekar någonting som förstör lite vårt momentum. Sen ska man inte skylla på domaren, vi gör ju fortfarande våra egna klot, men någonting händer och vi tappar matchen till slut och den är fruktansvärt sur. Det kan jag tänka mig. Fy fan, han är 11-2. 11-2 han är. Också en känsla av 11 så har jag haft en NFL-final när finnarna sa let's play. Ja, let's play, ja. Den. Ja. Den har också talats om några gånger. Du är ju Europamästarinna. Det måste varit en otrolig upplevelse. Berätta hur det känns att vara Europas bästa spelare. Bästa lag. Ja. Vi vann EM 2007 tillsammans med Lotta Larsson, Sara Lindelöf och Lotta Bromér. Och vi lyckades på något sätt hitta ett bra spel för banan. Och vi vann match efter match. De riktigt stora nationerna kanske som man brukar se till Frankrike och Spanien. Och de åkte ut lite tidigare. Och vi stod helt plötsligt i en EM-final mot Turkiet. Eller? Nej, det var inte mot Turkiet. Vad fan var det mot? Holland. Var det Holland? Tjeckien. Tjeckien var det. Tjeckien var det. Tjeckien var det. Hur mycket ska jag ta om? Det känns som att vi får ta om allt på den då. Vi tar om hela den. Ja. Är ni den enda som är Europamästare, även junior och allting, va? Eller har Alex Norin vunnit junior? Jag vet inte om han vann skyttet, jag är osäker. Det gjorde han ju. Jag tror jag för mig att jag ser han framför mig i den här blåa tröjan. Ja. Som fanns efter, vi fick i gråa tror jag. De sitter som ett jävla korvskinn. Tea kan ha den. Så liten. Skojar du? EM vann vi 2007 tillsammans med Lotta Larsson, Sara Lindelöf och Lotta Bromér. Och vi lyckades hitta ett bra spel för banan. Jag för mig det var ganska mjuka banor och Sara Lindelöf plombade in på lillen med sina fantastiska lägg hon kunde göra. Jag blev till och med kallad av Hasse Hagberg, tror jag, nya Sabaniang och sköt tydligen bra. Lotta gjorde det hon gjorde på mitten och vi tog oss vidare från match till match och mötte till slut Tjeckien i en EM-final där vi drog det längsta strået och Hasse Hagberg stod med en champagne efteråt och poppade den till oss. Du har spelat en PPF-final tillsammans med en spanjorska och en italienska. Mm. Hur kommer det sig? Det var på tiden David Ledontek var förbundskapten också. Så att de hade väl på något sätt kontaktat honom. Och han kontaktade sin tur mig och frågade om jag var intresserad av att spela den. Och det är ju såklart ett jättejag. Det är ju en helt fantastisk möjlighet att få en fråga och vara med i en PPF-final. Som svensk framförallt. Så det var ju jätteroligt att få spela den. Hur gick det då? Vi tog oss till en semifinal.
till slut, där vi inte riktigt kom upp i spelet igen och lyckades vinna den. Men en tredje plats i PPF är jag ändå nöjd med. VM-dubbeln där med Matilda är ju speciell på flera sätt, eftersom jag och Matilda har känt varandra i många år och spelat länge, som sagt, också då sen vi var 13-14 år gamla där och spelade i Majon. Men det var ett tag sedan innan dess som vi hade spelat ihop. Så att lika naturligt som det kändes att spela med henne, så kändes det ju såklart lite annorlunda eftersom det var ett tag sedan. Men vi hittade tillbaka till varandra och det kändes bra. Vi spelade väl ändå rätt bra och bodde också stundtals i alla fall. Och vi lyckades även vinna semin sen mot Kanada. Och helt plötsligt står man i en VM-final, vilket är en dröm sen man börjar spela boule och man anser att man kommer med i landslaget, och det är ju ett mål liksom att få spela en VM-final. Och det är ju så nära som att vi faktiskt hade kunnat vinna den också med några millimeter åt rätt håll med den kulan där vi till slut tappar poäng, där vi istället kan ta en fyra och gå upp till en lite större ledning. Jag vet aldrig om det hade kunnat räcka till ett VM-guld ändå, men ett VM-silver, det är i alla fall en start. Vilken seger eller bedrift anser du själv vara din höjdpunkt under din karriär? Känslomässig seger är ju helt klart den 0-12-vinsten eller vändningen till vinst mot Thailand i kvartsfinalen. Det har jag nog aldrig haft så mycket känslor efter en vinst. Bedrift skulle jag nog säga just det här att vi har vunnit 7 år i rad. Det är en bedrift. Kul att säga så om sig själv. Hur är du att spela med, tror du? Den frågan skulle du kanske egentligen ställa till de som jag spelar med. Men om jag får hoppas och tro och gissa, så skulle jag nog säga att när det går bra är det nog rätt lugnt att spela med mig. Jag är rätt lugn och hetsar inte upp mig förrän det går dåligt. Och då är det nog inte så roligt att spela med mig. Jag är rätt gnällig och tjurig. Oftast bara jag inte mot mig själv. Snackar mycket negativt till mig själv. Vilket kanske inte är det bästa, men det funkar för mig. Vad är det du säger när du står där och mumlar för dig själv i ringen?
Vågar vi verkligen ta det utan en massa beep i filmen? Men jag kan... Ja. Jo, men Claude betydde väl en hel del i början när man fick chansen att göra den här träningen med honom. Som ett landslag. Man fick en grund tillsammans och kunde lära sig hur varandras tekniker funkade som en bas, så man kunde hjälpa varandra på ett annat sätt. Och samtidigt så fick man själv en grund. Även om det till en början är svårt att känna att det här hjälper. Att det funkar ju inte på direkten, utan det tar ju en stund innan man kommer in i det. Men det är gett en bra grund som man kan falla tillbaka lite på när man känna att det är någonting som inte funkar. Hur laddar du inför en tävling? Jag tror inte jag laddar på något speciellt sätt. Det är nog bara att i så fall mentalt tänka på att det är en tävling snart och att det ska bli kul att spela, eller att man ser fram emot den snarare än att jag har något speciellt sätt att ladda på. Har du utövat någon annan idrott än just bullen? Jag spelade fotboll när jag var yngre. Jag var målvakt ett tag, ett par år där, innan jag kände att jag kan inte göra både och. Utan det blev... Då hade jag precis kommit in i den här praotidperioden också, så att jag kände nog att jag får ut mer, eller kan få ut mer av att spela bull än fotboll. Vad skulle du gjort om du inte spelat bull? Ingen aning. Jag har ju som sagt spelat bull sedan jag var 3 år. Det har varit hela mitt liv. Så att ens försöka tänka ut någonting jag skulle kunna gjort istället, det går nog inte. Vad har du för intressen då? Jag har inga intressen. Den frågan kan du nog skippa. Vi skippar det. Ja. Du är enligt många självklar i landslaget. Reser över hela världen, möter de bästa, spelar din livsbull. Men du har själv valt att stå bredvid landslaget. Varför det? Just nu beror det nog på olika anledningar. Dels så har jag ju under en period nu varit småbarnsförälder och precis fått en flicka till. Som gör att jag väljer att prioritera det istället. Samtidigt så har jag haft problem med min hand också ett tag som gör att jag inte riktigt vet till vilken gräns jag kan pusha den tills det tar stopp. Sen har jag spelat så pass länge i landslaget ändå att jag känner att jag har mycket att jämföra med. Och just så som det ser ut idag så är det ingenting som direkt tilltalar mig så pass att jag känner att jag vill göra den satsningen just nu. Vad är den bästa med sporten bull? Det bästa är ju såklart som många som håller på med bull själva säger, det är att alla kan utöva det. Man kan möta en 10-årig liten pojke eller en 85-årig gammal dam och man gör det på lika villkor. Reglerna är de samma och det är inte många sporter som har det. Vad betyder familjen för dig? Familjen betyder ju såklart väldigt mycket. Det är ju ens liv liksom. Det är den man omringar sig med hela tiden. Och det är där man får sin kärlek och positiva energi ifrån. Så att utan familjen så hade det varit jobbigt. Pratar du franska? Nej, jag önskar att jag pratade mer franska. Jag kan nog förstå mer franska än vad jag pratar. Så när man väl tittar på bullfilmer eller tävlingar så kan man förstå lite i alla fall. Men jag hade önskat att jag kunde mer. Då jag spelar en hel del med dig så har jag märkt att du har ett halsband hängandes ofta utan på kläderna. Är det något speciellt eller är det turhalsband kanske? Halsbandet har nog betytt mer när jag var yngre.
Då hade jag kanske mer vidskeplighet över det. Nu är det nog mer att jag har vant mig vid att det är någonting. Vem är din idol inom bullen och i övrigt? Inom bullen skulle jag säga att Henri Lacroix och Marie-Christine Verbeer är de som jag ser som de främsta. Jag tycker att de i stort sett alltid levererar, oavsett om det är skott eller lägg. Och de gör det på ett sätt som jag tycker är någonting man kan se upp emot. Att man alltid kan leverera. Det var ett jävla dåligt svar i slutet. Skitsamma. Kan klippa. I livet så har jag ju flera idoler. Min främsta idol i livet är faktiskt min farmor. Hon kom till Sverige när hon var 16 år, flydde kriget i Tyskland. Kom själv, för hon tappade bort sin familj. Och har ändå lyckats skapa sig ett liv och var alltid glad och positiv och snäll och omtänksam och ville allas bästa alltid. Så att är jag en tiondel så bra människa som hon så är jag nöjd. Och mina föräldrar såklart är också mina idoler som alltid har ställt upp och finns där. Och ja, de betyder extremt mycket. Jag är inte Jocke här en föredetting? Nej, som sagt, han är en föredetting. Jag har sagt till han i 20 år, tydligen. Vad är dina starkaste kvaliteter som skiljer sig från mängden? Jag tror att mina kvaliteter har varierats och utvecklats under åren. I början var det nog just att jag var rätt lugn och hetsade inte upp mig. Jag tog det lite som det kommer. Nu är det nog med erfarenheten som är en kvalitet eller en styrka. Att man har varit med om rätt mycket. Man kan jämföra med mycket och känna sig trygg i vad som händer och sker. Du spelar ofta skytt. Hur kommer det sig att du valde att spela just skytt? Jag vet inte. Valde och valde. Som junior så är väl det man tycker är roligast. Att stå och nöta skytte. Och sen har det väl bara fallit sig naturligt. Någonting som i alla fall i början var någonting som funkade bra för mig. Och då blev det väl så att det föll så ut. Jag blev spela skytt. Du började väldigt ung. Kommer Thea och Alice också att spela bull? Thea har ju redan börjat kasta lite. Och vill följa med ut när man är ute och kastar lite. Så vill hon hänga med. Och med sina egna klot. Alice, 3 månader. Jag vet inte än, vi får se. Men vill hon så absolut. Det väljer de helt och hållet själva. Du är en idol för många yngre, även äldre såklart. Vad har du för råd för dem för att lyckas inom bullen? Jag tror att man behöver spela mycket. Om man vill bli riktigt duktig så behöver man spela mycket. Man behöver komma i situationer där man pressar sig själv till ett steg högre läge hela tiden. Och att man hittar något sätt som gör att man tycker att det är kul. Om det är sättet man tränar på eller sättet man tävlar på eller vad som helst annars. Men bara man tycker att det är roligt att göra det man gör. Det blir inte lika mycket tävlingar längre. Just nu så har du ju en liten dotter hemma. Men är karriären över eller finns det något mer du vill uppnå? Jag skulle inte säga att den är över. Jag skulle säga att den är på paus. Jag skulle nog vilja återuppta spelet mer lite senare. Att jag känner mig kanske inte helt färdig än. Men vad det blir återstår att säga. Vad är det du vill uppnå mer? Som det ser ut idag så finns ju även EM i singel, dubbel, mix. Som jag än så länge inte har fått testa på. Så det är kanske ett mål att kunna göra ett försök och se vad det räcker till där.